Så jag är 8 veckor ut just nu. Och jag har sagt det förut, men jag tänker säga det i början av en video också, så att det når ut till fler. Jag är 8 veckor ut just nu. Den här videon kommer komma ut. Och när den kommer ut så kommer jag vara närmare 7 veckor ut ungefär. Så det finns liksom ett delay. Mina videos kommer ju inte ut samma dag som jag filmar dem. Vilket, jag menar, jag tror det är standard för alla YouTubers. Men anledningen varför jag säger det är för att jag vill komma fram till att närmare och närmare tävlingen så kommer jag göra så att jag kommer sluta filma varje dag och förmodligen ta en dag paus i veckan där någonstans när jag kommer närmare, så att videon jag filmar in kommer ut mer i realtid. Så just nu så är det liksom ett litet delay, och det är det alltid liksom. Det är alltid så för alla YouTubers, det är ju inte live liksom. Men det jag vill säga är att jag kommer göra så att närmare tävlingen så kommer videorna som kommer ut vara mer i realtid. Så att idén är att när jag tävlar, jag tror att tävlingen är på en lördag, om jag tävlar, men det ser ut som att jag ska tävla, då kommer videon när jag tävlar ut på söndag. För jag vill ut det så snabbt som möjligt. Bara så att jag vill att alla ska vara med på det, att när det väl är dags, då kommer ni få veta så fort det bara går. Och ja, det innebär också att jag kommer över den här dieten att ta bort marginalen som jag har jobbat rätt så hårt för att bygga upp nu. Med att ha ett par dagar framåt liksom marginal, så att jag slipper stressen. För att jag gör ju en video varje dag, och det är mitt nyårslöfte, och över min döda kropp att jag bryter mitt nyårslöfte. Så en video varje dag, och jag kommer ta bort min marginal. Det innebär att när jag tävlar dagen efter så måste jag liksom fixa ihop videon och så vidare direkt och skicka ut den. Så att den kommer ut direkt. Och sen därefter så får jag inte missa någon dag, för jag kommer inte ha någon marginal längre. I alla fall, så här 8 veckor ut så känner jag att jag är förmodligen i hyfsat bra timing. Jag har lite mer fett än vad jag hade velat. Det är samtidigt svårt att se vad som är fett och vad som är vatten. Men jag har samtidigt, om man säger så här, jag lider inte än. Och Buzz Lightyear, som också är på tävlingssatsning, han lider också inte än. Han har det rätt chill. Och Buzz Lightyear har inte ens liksom spelat in några kort som, alltså hur ska man säga, Buzz går lite steg liksom, äter på ett litet underskott. Men Buzz har liksom inte slängt in några fat burners, så att vi snackar inget clenbuterol, vi snackar inte något snabbt trend, vi snackar inget tillväxthormon. Alltså Buzz har många kort kvar att spela. Och av den anledningen så är Buzz inte så nojig över att komma i form, och jag är inte nojig över att komma i form heller. Så jag skulle gissa, alltså i ren fett, alltså rent fett, så tror jag att om jag tappar 2 kilon så är jag rippad. Men det är ju inte rent fett som gav, utan det är ju annat också. Så att jag tror att jag kanske behöver tappa 3 kilon. Jag vet inte exakt, det är svårt att säga exakt. Men jag tror att det är så pass lite vikt att jag behöver liksom inte få panik och börja liksom sänka kalorier och öka kardion panikartat nu. För att sen jag började, vad har det gått, typ lite mer än 2 veckor. Och jag har tappat 2,5 kilon på den tiden. Så att tappa vikt snabbare nu, det känns väldigt dumt och onödigt. Även fast, jag menar, nu är jag ju det stadiet. Jag tror att de som tävlar kan relatera att i början när man dietar, då kollar man, oj, jag kan se räfflor där, jag kan se muskelfibrer där, och kolla vad rippad jag börjar bli, och kolla min triceps liksom, jag börjar se räfflor och ådror och sånt. Det är första steget, första fasen. Andra fasen är när man börjar nypa sig själv på rumpan och inser, fan, jag har fett kvar på rumpan, fan, och så nyper man liksom på nedre delen av magen och bara, men jag har 1 centimeter att nypa här liksom. Eller man nedre ryggen också, det är ofta där det brukar vara värst, alltså baksidan på kärleksantagen, bara nyper man och bara, jag har liksom kvar att tappa. Och det är som att det är ett skift från att man ser överallt där det fladdrar på kroppen och man börjar bli rippad, till att det enda man ser är fettet som måste bort. Och det är ju såklart ett bra skift att ha. För att om man kollar där man är rippad, jag menar, om jag kollar på mina triceps eller mina armar eller mina axlar nu, då skulle jag sagt, liksom, det är lugnt. Men om jag kollar på ställena där jag har fett,
då är det liksom, ja men fan, jag får liksom inte slappa. Jag får inte slöa. Jag är inte redo att fylla på någonting. Alltså jag kan inte ha en hög dag nu med mycket kalorier eller fylla på med kolhydrater än. Utan jag måste fortsätta nu med mina mediumdagar i huvudsak. Alltså jag har en vanlig dag ligger på 2700 kalorier. Så lågt fett som möjligt. Och 200 gram protein. Och sen kolhydrater för resten av kalorislanten. Jag tror det är ungefär 350 gram kolhydrater och fettet. Jag tror jag lyckas få ner det till ungefär 40 gram ungefär. Det är mindre i verkligheten. För att 40 gram fett, det är liksom då har jag skrivit in nötfärsen på 12%. När sanningen är att jag silar liksom bort mycket fett från nötfärsen. Så att jag ligger nog snarare på typ 20 gram fett kanske. Och inte 40. Och fett, alltså fettet ska ner så lågt som möjligt. Alltså, och jag tänker inte argumentera i liksom, ska man äta mer eller mycket eller lite fett och så vidare just nu. Jag känner inte för att ta den diskussionen. Men för min del, i min erfarenhet, så är det väldigt tydligt att fett ger mig ingenting. Det hjälper mig inte på något sätt. Kolhydrater hjälper mig. Och den här dieten är väldigt annorlunda jämfört med de andra dieterna jag har varit på. Av många anledningar. Men jag tänkte på en specifik nu när jag sa det. Och detta är första gången som jag känner att det finns hatare som jag vill motbevisa. För att alla andra gånger så jag har liksom inte haft någon som har liksom kommenterat negativa saker och sånt förut. Och det är ju också en del av att ja, men jag blir bättre och blir jag bättre då finns det fler människor som är avundsjuka, fler människor som stör sig, fler människor som ligger hat. Och att bara min plattform har växt mycket. Och när den växer mycket då är det mer människor som ser och är det mer människor som ser då är det ju fler liksom även ifall det kanske bara är vi ser att det är 2% som är haters som kommenterar negativt. Jag menar 2% om man får mycket visningar. Det är en hel del negativa kommentarer. Så jag känner nu att jag får ändå relativt mycket negativa kommentarer nu som gör så att jag känner att jag vill motbevisa. Alltså att jag vill liksom jag menar om man får en kommentar från någon, alltså nu menar jag menar inte hat mot någon av er som tittar, för ni som tittar på mitt långformat, ni är fan mina bästa supporters och jag älskar er. Men om jag får liksom på något kortformat video på typ Instagram och det är någon som kommenterar typ om att hur dålig jag är och så kollar jag deras bild och bara man är jag så bättre ut än vad du gör när jag hade tränat 2 år som natty. Liksom, och du vet, personen lägger kommentarer och ska fucking bråka och hålla på. Jag blir så fucking trött, lack och irriterad. Jag såg bättre ut än den killen efter 2 år som nätti i gymmet. Och den personen har the audacity att komma och säga till mig att jag suger. Alltså det är liksom, jag vet inte, jag blir frustrerad. Och den här ilskan och motivationen tror jag faktiskt kan vara en positiv sak. För jag menar, om jag kommer in, så här, mina armar är min svaghet. Jag tror att alla ni som tittar vet om det. Jag menar allting annat är på fucking plats. Det är mina armar som är min svaghet. Om jag kan ha hyfsade armar till tävlingen och jag är snorhård och jag tror att ni som har sett mig tävla förut eller så eller sett mig förut när jag är lean, ni vet om att mina muskler sitter ihop rätt. Alltså jag har en estetisk fysik, jag har snygga proportioner, jag är symmetrisk, jag är balanserad. Om jag kan komma in snorhård, alltså äckligt hård, och bara kan komma in så att min nedrygg och lätsen där nere fucking fladdrar och man kan se fibrerna. Och jag är hård över fucking allt. Och mina armar inte ser nätt ut. Då har fan ingen någonting att säga. Sen kommer folk säga saker ändå. För att jag menar det är fucking internet eller hur. Folk är clowner eller hur. Men nu känner jag i alla fall att det har liksom ändrats i mitt huvud. Till att nu alltså jag har fan någonting att bevisa. Jag känner att jag har någonting att bevisa. Och jag tänker liksom om jag kan se till så att jag kommer in. Och mina armar inte är små och jag är knackhård. Då finns det liksom ingenting att gå på. Så mitt problem förut har ju varit det här att jag inte har kommit upp knackhård. Och jag tror att visst det kanske har funnits lite fett kvar. Men det har också mycket varit en fråga om den här peak weekend och bullshit. Och liksom att få bort vattnet och sånt. Och det, jag har lärt mig många sätt att göra fel på. Jag har lärt mig många sätt att göra fel på. Men jag tänker den här gången jag ska köra väldigt safe. Tänker jag. Jag vill bara glida in. Samtidigt så är jag 8 veckor ut. Så det är rätt tidigt att säga någonting. Men
planen är att jag vill vara i princip fettfri 3-4 veckor innan tävlingen. Och sen kunna sakta reversa upp mina kalorier. Och bara se till så jag kommer in torr. Liksom. Och då är skiten good. Så det är liksom tanken nu. Träningen är fortfarande bra. Allting är bra. Och det galna är att jag är inte hungrig. Alltså jag tappar fett och och det går framåt. Men jag är inte hungrig. Jag har ingen aptit. Men jag känner av energin. Så det är det att jag känner inte att jag vill äta. Jag känner mig inte sugen på någonting. Jag har inga cravings överhuvudtaget. Mycket för att jag typ inte ens kommer ihåg hur fan de här godsakerna smakar. För det var så länge sedan så jag minns liksom inte hur det smakar. Men jag känner energin. Att jag är bara lite tröttare. Jag är lite tyngre i kroppen. Det är lite, ska man säga så här, att jag sitter lite djupare i soffan nu än vad jag gjorde för 3 veckor sedan. Och det är väldigt, väldigt liten skillnad. Men det är ändå att jag kan känna skillnaden. Men det gör ingenting. För min del, om jag blir trött så gör det ingenting. Så länge jag inte är för negativ. Alltså att allting i mitt huvud blir negativt. Det är bara för att jag har haft det problemet förut på diet. Att helt plötsligt så är det bara negativa tankar som kommer. Det är bara negativa tankar. Allting som kommer negativt. Och jag har lärt mig då att först och främst, man kan vara trött utan att vara negativ. Man kan vara trött och chilla utan att börja tänka negativt. Och sen att om man tänker negativt så behöver man liksom inte säga någonting. Man kan bara hålla käften. Bara vara tyst och vara trött. Och visst, du kanske inte är den roligaste människan för alla andra i din omgivning. Men det är i alla fall inte negativ. Och visst, folk kan se på, alltså folk kommer kunna se för man är lite lättirriterad eller lite så. Men det är liksom, om man försöker göra sitt bästa så kan alla se att man gör sitt bästa för att inte säga någonting negativt. Och det är bättre om folk ser att okej, han är trött, han är lite lättirriterad, men han säger ingenting dumt. Jämfört med att man, du vet, man sitter där och man blir negativ och kommer bara upp. Och sen rätt som det är så bara, du vet, man bara tappar det och så bara säger man någonting olämpligt som man inte borde sagt. Och jag har gjort det så många gånger förut. Och man tycker att man borde lära sig. Och jag tror att det är först nu förhoppningsvis som jag har lärt mig att jag kan hålla käften. Även fast jag är trött, hungrig och negativ så behöver jag inte säga någonting. Jag kan bara hålla käften och ha det för mig själv. Ingen annan behöver veta någonting. Och jag ber om ursäkt för det här med att jag gick loss lite grann på haters och så vidare. Men det var en kille som skrev och jag var fucking dum nog att svara. Och jag försöker att inte svara på hat för att jag vet om att hat är under mig. Man ska inte kolla ner, man ska kolla upp. Hat kommer alltid underifrån. Men alltså den där killen, han skrev och av någon dum anledning så svarar jag. Och han har varit så jävla respektlös. Han har varit så fucking respektlös. Och av någon anledning så har jag inte lyckats få bort honom ur mitt huvud. Och han har levt i mitt huvud nu i typ några timmar. Varför svarar jag på kommentaren? Han är under mig. Han är så långt under mig så att, vet, han är så långt under mig att han inte ens kan se nivåskillnaderna själv. Eller hur? Och jag fattar inte varför jag svarade. Och jag fattar inte varför jag låtit honom leva i mitt huvud. Men jag tror att jag börjar nå mer och mer den här punkten att jag kommer lära mig att läsa kommentarerna och ta hatkommentarer och så vidare bättre. Och jag har blivit mycket bättre på det. Men att nu när jag går närmare och närmare tävling och jag kommer bli hungrigare och jag kommer bli tröttare och jag kommer bli mer lättirriterad, så kommer jag sluta läsa kommentarer på mitt kortformat. Alltså ni som kommenterar på långa videos, jag kommer läsa era kommentarer och jag kommer svara ifall jag har energin. Men kortformat kommentarer, jag kommer sluta läsa det. Det finns ingen anledning för mig att ta in det. Det finns ingen anledning. Right, idag är det bröst och förra gången jag körde bröst så körde jag 3 set med 40 kilos hantlarna, 10 reps på varje. Första var typ 2 rep i reserv, andra var typ 1 rep i reserv och tredje var typ, jag hade kunnat fuska upp en rep till men jag valde att inte göra det. Och det kändes så jävla produktivt, det kändes som att jag fick in så mycket bra kvalitetsarbete med den metoden att planen är att göra exakt samma sak idag. Och sen här på Steppin i Skellefteå jag har sett 3 stycken bröstmaskiner, bröstpressar, som jag verkligen vill testa. Det kan hända att jag har testat en av dem förut, men jag är lite osäker. Men de har minst 3 bröstpressar som jag vill testa, så att det blir kul. Så jag kommer börja med hantlarna och sen går jag över på maskiner.
Vi syns inne vid hantlarna. Jag kommer värma upp och så vidare. Och så ses vi för det första tunga sättet på 40 kilo. Okej, så ni vet hur uppvärmning ibland kan kännas jävligt bra. Ibland kan den kännas dålig. Det finns hela spektrumet så här med hur uppvärmningen känns och så vidare. Och jag har ingen fast uppvärmning eller ingen rutin på uppvärmningen. Utan jag kör alltid och känner efter. Och känner hur jag vill att jag ska värma upp inför just det jag ska göra. Så att min utgångspunkt, till exempel ifall jag ska köra bröst idag och jag ska börja med hantelpress. Det är att jag tar ett par lätta hantlar, typ 15 kilon. Och jag lägger mig ner och kör några reps med hantelpressen med 15 kilon. Alltså väldigt lätt vikt. Och ser hur det känns. Ser hur det drar. Bara ser hur det känns. Och om allting känns bra, då kör jag, säger att jag kör 15-20 reps. Väldigt bra, väldigt långsamma, squeeze kontrollerat. Och sen så ökar vikten och så värmer jag liksom inte upp mer, utan jag behöver liksom bara den övningen. Jag behöver inte liksom hålla på och fiffla med rotatorkuffar och skit ifall allting känns bra och det känns varmt och allting bara stämmer. Om jag känner att någonting är stelt, då går jag värma upp det stela. Så det är liksom så enkelt för mig att jag har ingen fast rutin. Och jag gillar idén att ha en fast rutin, för mig känns konstig, för att ibland så är man stel och ibland så är man inte stel. Och ibland så kan det ändå att man har en rutin som brukar funka, men en dag så behöver man dubbelt så mycket uppvärmning. Och då är det så här att ja, men om man är för fastlåst i sin rutin, kanske man tänker att men jag har faktiskt värmt upp, nu borde det vara bra. Men det kanske inte alls är bra. Och vad då ska man då vara fast i sin rutin och inte känna efter? I alla fall idag har jag inte värmt upp med någonting annat än vanliga sätt på den övningen. Så jag körde 15 kilo, sen körde jag 20 och sen körde jag 30. Och nu ska jag ta mitt första riktiga arbetarsätt på 40 kilo. Bra mind-muscle connection. Uppvärmningssätten för mig är lika mycket mind-muscle connection sätt som uppvärmning. Alltså att jag vill connecta med muskeln jävligt bra i uppvärmningen. Det är viktigt för mig. Jag springer inte bara genom uppvärmningen. Det är inte bara att bli varm, utan det är också att få en bra kontakt med muskeln som träna. Dessa hantlar är lite annorlunda än vad jag var van vid, för att handtagen snurrar. Så förhoppningsvis så ändrar det ingenting åt det sämre. Eller det bättre, för att om det ändrar till det bättre, då betyder det att alla andra hantlar jag tränar med inte är lika bra. Så förhoppningsvis är det exakt samma sak. I alla fall, 40 kilo nu första sättet. Sikta på 10 reps. Satan vad tjocka handtag. Det är ju för sig en jävligt bra sak, förutom just när man ska bära dem. För att då blir det mindre tryck på handleden. Jag tror jag snackade om vad tryck är så jävla många gånger förut. Men det är en kraft fördelad på en area. Och är arean större, då blir trycket mindre. Ja, quit jappen. Nu kör vi. Okej, 10, 12, 10. Vi får se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9. Det var fan ett bra klockrent sätt. Grym kontakt. Kändes väldigt annorlunda med de tjocka handtagen. Och kändes annorlunda för att handtagen snurrar ju. Men det var bra. Jag tror att vi kör minst ett set till här, kanske två. Vi får se. All right. Set nummer 2. 10 reps är målet. Har jag inte 10 reps så blir jag lite besviken. Men jag hade helst velat ha en rep reserv. Och då menar jag en bra clean rep reserv. Inte en halvtaskig grinder. Utan jag menar en legit en rep reserv. Ungefär som förra setet såg ut. Så jag hoppas att jag bara inte har tappat någonting då sen förra setet. Och se här. Kan hända att jag lyfter lite snabbare detta sättet. Jag har tendensen att lyfta långsammare första sättet bara för att se till så att allting känns bra. Men jag väl känner att nu sitter allting bra. Och jag vet om att allting känns tryggt och säkert och jag har ett bra groove. Ofta så ökar jag hastigheten då på reppen så länge jag kan behålla samma nivå av mind muscle connection. Och det leder ju självklart också till en högre kraftproduktion. Vilket innebär mer mekanisk spänning. Så det blir då mer mekanisk spänning fast mindre time under tension.
Ja, nu ska vi sluta vara tekniska och bara lyfta den här jävla vikten. Kör ett sätt till faktiskt. Detta känns jävligt bra. Okej, så om jag får 10 reps på denna, då har jag inte tappat någonting sedan förra bröstpasset. Men jag har blivit betydligt mycket mer lean. Så låt oss hålla tummarna att jag har 10 reps nu. Om jag skulle ha tappat en rep, eller kanske till och med 2, så tror jag fortfarande att det är en bra trade mot hur mycket mer lean jag har blivit. Ja, vi hoppas på 10. Okej. Annars, jag är inte stabil. Okej, nu kör vi. Tre. Fyra. Fem. Sex. 8. 9. En till. Good shit. Good shit. Okej, så jag har funnit mig. En Atlantis decline press. Så den är väldigt mycket decline. Alltså den är väldigt mycket neråt. Och jag testade ställa in den. Sitsen är så långt ner den går. Så det kan liksom inte komma längre ner. Ryggstödet går att trycka längre fram. Eller längre bak. Jag ändrade på det och det här kändes bäst. I alla fall, jag kan inte komma in i en riktigt djup stretch. Av någon anledning. Och sitsen går inte att sänka längre ner så att... Uppenbarligen inte maskinen som man lägger fokus på stretchen i nedre delen och utsidan av bröstet, den här delen då. Men jag ska garantera att kunna få in lite högt kvalitetsarbete på denna. Så ser vi hur den känns med 2,5 plattor på. Sänker mig ner så här. Okej, nu snackar vi. En till. Nice. Jävligt nice. Jag tar denna. Över dips för nedre delen av bröstet. Vilken dag som helst i veckan. 100%. Jag tror jag har ett set till på denna. Innan nästa set. Let's appreciate the fucking thickness and swole av detta ljuset. Nice. För jag blänker bort. Vänta, vi kanske kan se om detta hjälper. Se. Ja, det var lite för mörkt. Vänta. Ah, jag vet inte fan. Det ser bra ut i verkligheten i alla fall. Kolla. Är inte detta en bröstpump? Nice. Nu kollar en quick app check. Yeah, let's get back at it. Yep, yep.
Let's get it, bro. Let's get it, bro. Jag tror att jag sänker ner mig, alltså skickar fram röven och sjunker djupare in i denna direkt på detta sättet. Och sen så ser jag om jag kan hitta ett happy medium att pressa ifrån. Okej. Okay. Oh, där har vi den, där har vi den. Okej. Ännu mer. Yeah. Vi har en... Är den Atlantisen också? Yes, sir. Vi har en till Atlantis. Precis bredvid. Och det är en annan vinkel. Och det betyder... Ny vinkel. Nya gainsmannen. Gnarly, baby, please. Okej, så denna Atlantispressen jobbar lite grann i en inclinebana, alltså lite uppåt. Egentligen så gillar jag neutrala greppet bättre. Men det var lite för brett, så jag känner att jag vill komma in djupare in i bröstet än vad detta greppet tillåter. Och därför tar jag här nere istället och kommer in djupare. Så ja, ingen maskin är väl perfekt felfri, men jag hade velat att det här neutrala handtaget hade gått in lite längre istället, men it is what it is. Ska nog kunna få in det bra sätt här ändå. Åh, detta var tungvikt. Jag kanske tog för mycket. Vi ser. Två. Definitivt för mycket vikt. Jag plockar av en blå och slänger på en 10 istället. Men det var ändå bra, den satt bra på bröstet i alla fall. Så. I vanliga fall så brukar set med färre än 6 reps för mig inte räknas. Det känns som att jag får inte ut någonting av ett set på färre än 6 reps. Det är bara för tung vikt helt enkelt. Och det roliga är att fast jag brukar tänka så och räkna så. Förra sättet jag körde med den för tunga vikten. Det var typ 3 reps. Jag minns inte, men jag tror det var typ 3. Och ändå så kändes det som att det faktiskt gav någonting som att det var produktivt. Klockrent satt den på muskeln. Hög mekanisk spänning. Kontrollerade reps. Bra mind-muscle connection. Bara 3 reps och ändå så känns det som att jag räknade det sättet faktiskt. In i dagens pass. Känns som att det räknas. Vanliga fall under 7 reps. But this one was, it was a different one. Different experience. Ser vi. Med denna sitter förhoppningsvis minst 8 reps nu då. Upp. En. Två. Tre. Fyra. Fem. 6. 8. 9, en till. När jag sa 9, en till, insåg jag direkt att det här var ett misstag. Jag borde inte sagt en till, jag borde slutat där. Och sen när jag väl gick in för det sista, så var det som, det var en crossroad, jag insåg direkt. Jag kan ta denna. Men det blir en grinder. Och det kommer gå in i jävligt dålig stimulering till fatigue ratio. Så jag valde att bara släppa den. Basically vad det betyder är att stimuleringen muskeln hade fått på den sista reppen ifall jag grindade igen den. Hade inte varit värt kostnaden som det hade tagit för min återhämtning att göra den sista reppen. Det var därför jag släppte den så lätt. Jag hade kunnat envisas med den. Hade inte varit värt det.
ljuset här alltså. Okej, okay, så vi har en Precore. Jag tror det är uttalat Precore maskin. Och jag körde ett gäng andra här också på step-in nu när jag tränar här. Passa på att testa de olika maskinerna. Och so far så har min känsla av Precore varit att deras motståndsprofiler, alltså hur tung den är i de olika delarna av rörelsen, de har varit skitbra. Det har varit fina, smooth rörelsebanor. Maskinen har rört sig skitbra, bra vinklar, allting bara sitter som det ska. Däremot så har både i ryggmaskinen och leg curl-maskinen då, de har haft samma problem. Och det är själva dynorna som man använder mot, så att om man har en ryggmaskin och man drar och så har man en bröstplatta som man håller emot. Har man en tung vikt som man drar hitåt, då måste man ha en motkraft som pressar åt andra hållet. Det är en av Newtons lagar, varje kraft har sin motkraft. Om man då ska ha den kraften in i bröstet i en bröstplatta, då vill man inte att den plattan ska vara liten och stenhård. För att, som jag sa tidigare, tryck är en kraft fördelat på en area. Är arean liten och stenhård så blir det högt tryck. Så att det blir liksom för högt tryck. Så att jag kunde inte använda den här maskinen, ryggmaskinen och detta märket. För att det enda jag kände var hur bröstkorgen ville explodera av den hårda plattan som tryckte in i bröstet. Och i leg curlen så kände jag också att jag var väldigt begränsad i hur tunga vikt jag kunde ta. För att den plattan, den som höll emot här uppe på låret, den var så jävla hård att det enda jag kände var att det skar liksom in i kvaden. Och sen var det en liten grej också med sitsen i leg curlen, men vi går inte in på det nu. I alla fall, summan av kardemumman, so to speak, är att jag gillar verkligen hur dessa maskinerna rör sig. Men jag gillade inte, jag har inte gillat dynorna de använder. Både för att de är för små, alltså man får för högt tryck, det gör liksom ont. Och de är för hårda. Men den här maskinen i uppvärmningen kändes helt jävla dunder, så vi testar. Lite bredare. Där var den. Klockren, skitbra maskin, jag gillar den. Jag hade inte kört denna som min massbyggare, so to speak. För att det är lite för mycket inåt, det är lite för mycket isolering på bröstet. Så det hade haft någon som pressar lite mer framåt i vinkeln. Men jag slänger in denna som typ andra eller tredje övning efter det tunga compoundet. Bara för att squeeze in mer i bröstet. Jävligt suverän. Den här maskinen hade jag velat ha på mitt hemmagym. Den var gud. Kör ett sätt till. Okej, så jag känner nu att lite grann kan det vara staminan, alltså uthålligheten, som begränsar mig nu. Och då känner jag att jag testar att höja vikten och försöker få in, alltså jag bryr mig inte ifall det inte blir så många reps, utan jag vill bara ha bra mind-muscle connection med hög mekanisk spänning. Och blir det bara 5 reps, då blir det bara 5 reps. Men jag vill i alla fall känna att de repsen jag gör är produktiva. Den hade kunnat gå lite längre. Alltså man kan ställa in handtaget här. Så man kan liksom göra så att handtaget hamnar längre bak. Man får bättre stretch. Nu har jag den så långt bak som den bara går. Och ändå så bottnar jag i maskinen. Och ryggstödet går inte att ändra. Det innebär att det här är så långt bak det går. Så för er som följer Dr. Mike Israetel så är den här maskinen helt jävla värdelös för att få under maximal stretch i bröstet. För resten av oss som kan uppskatta högkvalitativt arbete även fast det inte är maximal stretch, vi kan bli svullna som fan med denna maskinen. Okej, nu snackar vi. Jag sänker mig lite grann. Där kör vi. Tre. 4. En till.
Jag hade sitsen lite för högt upp på denna. Jag känner att jag hade velat komma in lite mer under. Skitsamma. Jag tror inte jag får ut mycket mer av denna maskinen nu. Jag tror jag har squeezat ut den sista saften jag kunde få här. Okej, så sanningen är att jag börjar känna mig rätt så färdig. Jag tror inte att jag har så mycket kvar att ge. Men jag vill inte råka gå utan att veta garanterat att jag var helt jävla färdig. Så att se för det blir ett sista set här. Ett sista set. Kanske en stretch också på slutet. Vi får se hur den känns. Nu snackar vi, kom igen. En till. Ja, detta var för bra. Det var alldeles för jävla bra för att inte köra mer. Vi kör minst ett set till. Håller vilan jävligt kort nu. Jag kommer ändå inte lyfta tunga vikter nu så här på slutet av passet. Lika bra att hålla uppe tempot så att jag inte går miste om pump. Kör en ny vinkel, kör. Den lärde jag mig av Ali. Den är sjuk alltså. Rakt ner. En till. Håller den. Håller flexen. Håll den. Som han i Rambo, mannen. Kom igen. Kör minst en vinkel till. Detta har varit en av mina favoritvinklar förut. Vi får se hur den känns nu. Men den är ungefär höfthöjd, midjehöjd, ungefär. Jag gillar att tacka in lite under och gräva upp in i övre bröstet. Och i denna så brukar jag gilla att ha lite böjda armbågar i bottenläget. Och sen nästan lite lätt pressa fram den. Som ni ser här. That's it. Nu är jag fan klar. Jag har fan ingenting kvar att ge. Men vi kör en pumpcheck i alla fall. Och så kanske vi checkar hur fysiken ser ut under linnet också. Okej, vi checkar. Alltså jag tror att man ska nog inte ifrågasätta den här bröstpumpen. Bröstpumpen är på plats. 100%. Alltså checka det. Det är saftigt bröst alltså. Man måste vara försiktig med sån här bröstpump. För att om man har en flickvän så kan det väcka osäkerheter hos henne. Så testa inte detta passet ifall du har en flickvän som kanske blir lite så här. Rätt jobbigt ifall du har större bröst än henne helt enkelt. Så checkar. Ta en paus. Boom. Nice. Okej, så jag känner mig lite,
lite lätt bloated. Men jag tänker att det låter vi inte stoppa mig från att checka hur det ser ut under linnet. Så får vi se, så hoppas vi att det inte ser för jävligt ut och att det inte är alldeles för bloated. Han får jäveln bli av. Okej. Så. Ja, tack så mycket för att du har kollat på detta avsnittet av Det dagliga stålet. Jag hoppas att vi syns imorgon i nästa avsnitt och att du prenumererar på kanalen för att supporta mig fram till tävlingen. Vi syns!